Jag har nu varit i 5 stycken Macy's och jag trodde jag aldrig skulle komma ut där levande. Oj, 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 det här var någonting i hästväg, ska jag tala om. Oj, oj, oj. Här är jag nu på Universal Studios och Happy Halloween. De hoppar på en både framifrån och bakifrån. Kolla, det är elden. Kommer det Statue of Liberty? Hej allihopa! Nu är det Halloween och jag är hemma hos Jill, min kompis Jill. Och jag tänkte berätta en sak för er, för att det var så här att Erika tvingade med mig på den här horror night. Och efter det här som jag, alltså man, det var ju som att gå in i helvetet. De här Mason, de hoppar fram och det var skelett och det var dödskallar och det var maskar och allt möjligt otäckt hela tiden som kom fram. Och det tog aldrig slut, 10 minuter. Och sen så efter det här så fick jag en fruktansvärd mardröm. Och den här mardrömmen ska jag berätta för er vad det var. Jag satt på en restaurang med en före detta kille. Och jag såg jätteful ut. Så här ful som man skäms, alltså. Och sen så gick jag till nästa restaurang. Och där satt jag med nästa ex-kille. Som jag verkligen var kär i. Och var fulare än någonsin. Och jag satt där liksom och skämdes. För jag tyckte jag var så ful. För att det har alltid varit viktigt för mig att se bra ut. Och sen så har jag ju då installerat kameror hemma. Sådana här säkerhetskameror. Och då sa jag så, ursäkta mig, jag måste kolla hur det är med mamma. Och så då såg jag då i telefonen, kamerorna, att det var en jättestor ekorre som kom ned från skorstenen. Alltså ner inne in the fireplace. Och började bita på Lulle. Och började attackera katten och verkligen slita i katten. Och jag bara vråla. Och sen frågade jag honom så här, kan det hända att en ekorre kan äta upp en katt? Ja, det kan hända, så han, för han ville ju bara bli av med mig, för jag satt ju där ful på restaurangen. Så då minns jag hur jag slängde mig in i bilen och satt och liksom vrålåkte för att åka hem och se om Lulle hade överlevt det här. Och sen så vaknade jag med ett ryck och där låg lilla Lulle bredvid mig i sängen. Och han hade lilla tassen i min hand så här. Så låg hon och sov på kudden. Och jag har aldrig blivit gladare. I love you.